Hey. For the first time ever, Fanny Movies presents Digam. Jag har aldrig tagit tuggummi i en film förut. Jag är här helt ensam. På en fredag. Det har varit turistnöck idag, nu är jag här helt ensam. I min webbkamera. Undrar om det kommer bli en klassiker. I alla fall, vi var här idag. Och jag var här helt själv. Sluta säga. Vi skulle låtsas att vi inte var här. Men vet du vad? Det var hon. Nu är hon borta, hon har gått hem. Okej, ska vi göra så som vi brukar skriva på Sofie i franskan och mattan? Så här, kom in. Nej, det brukar vara mer. Du brukar sitta upp på något sätt. Ja, jag brukar sitta lite bakom dig. Du måste vända upp den. Okej. Sofia, not the homies. Jag vet inte vilka glosor det är. Jag kommer inte ihåg det. Nej, inte jag heller. Varför blev vi så tråkiga för? Det var roligare förut. I de andra videorna var det mycket roligare. Gräset är alltid grönare på den andra Jag sidan. kanske borde artikulera eftersom att mina andra videos är det bara så här. Varför bara halva jag med? Oj. Käre Gud. Jag önskar mig en bil. Amen. Idag ska vi inte äta någonting. Jag är jättemycket. Vi ska äta riskex. Det är hjärntvättat. Moa, det här är tillägnat dig. Of course that's just a hypothetical hypotes. Bunny. Ross and I said bunny first, so... Nej, men hörni. Idag, de vann. Vi kom tvåa, så vi ska uppträda på De bar. kom två, men jag brukar ljuga och säga på vann. Jag tänker vara där på allvar. I'll be there. I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Hon försöker putta ut den andra ur. Okej, nu stänger vi av för snart kommer det bli för lång. Man orkar aldrig komma på långa. My leg is holding me down. Child abuse. Child abuse. Till och med Jag är den viktiga här. Du vill inte få med. stäng av. Det är det som ska vara min kille. Jag är den coola killen. Oj, 4 minuter. Jag tror att den här videon är såhär wanna be rolig, tråkig. Jag fattar vad jag menar. Jag försöker stoppa. Oj, spelar du fortfarande in? Tack för att ni stödde mig. Läs Cissis blogg, sian.blogg.se. Sian? Tycker inte du kallar det Sian? Vad betyder sian? Sian, hon kallas Sian.